Om du är på jakt efter en liten kompakt Bluetooth-sändare som kan användas för att spåra till exempel tillgångar och personer, då kan det här vara en lösning för dig. Häng med, ska jag berätta mer. Det är en kompakt ID-sändare för Bluetooth. Den kan skicka ut en identitetskod på avstånd upp till 300 meter och gör det möjligt att spåra till exempel tillgångar eller personer. Den här enheten, den har två stycken hål och den har tejp på baksidan. Den kan fästas på olika typer av underlag. Den här är avsedd för inomhusbruk och det finns även modeller som man kan använda för till exempel utomhusbruk. Just den här modellen, den har en batterilivslängd på upp till 2 år. Det skickar ut sin identitet via Bluetooth och det gör den med ett ställbart intervall mellan 0,1 upp till som max 10 sekunder. Och just den här 10-sekundersgränsen, den är något som är specificerat i Bluetooth-standarden, så man kan inte ställa den till en långsammare uppdatering än så. För att programmera den här enheten, det är väldigt enkelt tack vare NFC. Man har en NFC-kompatibel läsare och så lägger man enheten på, och när den här lyser till, då kan man då programmera den via programmet. Så för att programmera din tag från Ela Innovation så måste du installera ett program som heter Device Manager. Och när du väl har startat upp det så ser det ut på detta sätt. Och då måste du ansluta en NFC-programmerare till din dator som du också kan beställa på vår hemsida. Därefter så går du in i Programmers och här kan du då välja att konfigurera enheten. Så du lägger den på NFC-läsaren som piper till och då får du upp de här inställningsmöjligheterna som gör det möjligt att ändra inställningen för Bluetooth och ställa in olika parametrar för iBeacon, Eddystone. Eddystone är Googles standard för att identifiera enheter via Bluetooth och iBeacon är då motsvarande standard fast hos Apple. Så låt oss säga att vi till exempel ändrar sändningsperioden till var 5:e sekund och så klickar vi då på Write och så skriver den till taggen. Och du får upp en informationsruta att den var framgångsrik. Så för att aktivera den här taggen så går du in på Power On och Power Off. Och sen går du nere här och klickar på Force On. Och då kommer taggen att aktiveras. Och då ser du att du får bekräfta så här att den är on. Och då kan du sen ta av taggen ifrån programmeraren och då kommer den att ge en indikering att den är igång. Den här kompakta enheten, den klarar sig i temperaturintervaller från minus 20 upp till plus 55 grader. För mer information om den här enheten så kontakta oss på 08 659 4300 eller så besöker vår hemsida www.induo.com.